Jag var lite orolig innan jag åkte till Hultsfred. Nu tänker jag själv på fotboll. Det här är ett band, massor med engelsmän, eller hur? Det kunde gått riktigt illa med bandstämningen. Okay, this next song. Are you ready, Nick? Nästa låt. Det är från nya skivan. Den handlar om kvinnor, den heter Horns of Venus.